Ja, utmärkt. Det ska vi se, komma bra över. Tack. Jakob Morgan Rockefeller Wall Enberg junior, vad håller du på med? Aj! Stackars Biffen. Han fick som vanligt väldigt ont och skulden för något som junior gjort. En Wall Enberg uppför sig alltid som en gentleman. Och är aldrig nyfiken.